Jag heter Louise Vanni och jobbar på Statens historiska museer hos arkeologerna och har varit DIK-medlem i över 30 år. Ja, det var självklart när jag var ny arkeolog att gå med i ett fackförbund som hanterade våra frågor och arbetsvillkor. Och det, så är det än idag. Jag tycker nog att DIK-förbundet förstår vår yrkesgrupp. Och det har nog varierat genom åren, men idag vet jag att det finns kunskap och verkligen att expertisen finns inom förbundet på central nivå med gamla för detta arkeologer som jobbar där, och därför känns det tryggt för oss. I början när jag var ung och säsongsanställd så kändes det tryggt att veta att förbundet kunde hjälpa mig med frågor kring anställningsvillkor och löner. Och idag kanske det känns tryggt att veta att jag kan få hjälp om det kniper i och med att arbetsmarknaden är lite svajig. Ja, jag kan ju se fördelen med ett fackförbund som lyfter frågor som är yrkesspecifika för just våran grupp. Som vi kanske inte lyfter på lokal nivå alla gånger fackligt på arbetsplatserna, utan som skulle kunna vara gemensamma för många i branschen på andra arbetsplatser också. Jag tycker man ska gå med i DIK-förbundet för att man kan få hjälp på många olika sätt. Dels på ett personligt plan, kanske i samband med problem med anställningen där man kan få hjälp av en ombudsman på ett väldigt enkelt sätt. Men också på ett övergripande nationellt plan, att förbundet kan hjälpa till och driva mera större frågor för hela yrkesgruppen.